Hej och välkomna till Inderes TV. Idag ska vi dyka ner i infrastrukturkoncernen Vestum och lära känna bolaget på djupet på riktigt. Vi ska prata om för- och nackdelar med deras decentraliserade affärsmodell, vad som kännetecknar det bolag som Vestum kikar på att förvärva och vad som blir viktigast för Vestum de kommande åren. Med mig idag för att diskutera detta så har jag bolagets vd Simon Göthberg. Välkommen hit Simon. Tack så mycket, kul att vara här. Jag tänker att innan vi gräver lite djupare i er som bolag så vill jag bara hisspitchen Vestum. Vilka är ni? Ja, men precis, vi fokuserar på att förvärva och utveckla specialistbolag inom infrastruktur och har idag verksamheter i 4 länder. Sverige, Norge, Danmark och Storbritannien. Sverige är vår största marknad och därefter Storbritannien. Vi har idag ungefär halva vår verksamhet inom det som är vatteninfrastruktur med flödesteknik. Och det växer så det knakar. Växte förra året med 15%. Var en marginal på nästan 20%. Och kommer nu för första gången på 2,5 år att börja allokera kapital till tillväxt igen. Så nu ser vi framför oss både att organisk tillväxt vänder upp, marginalexpansion i befintlig business och att vi växer med förvärv. Som du nämner här så ni är verksamma i Skandinavien och då Storbritannien där det sistnämnda är ett område som ni ser stor potential inom just vatteninfrastrukturen. Hur kommer det sig just att det är stort där? Precis, att Storbritannien är Europas mest underinvesterade vatteninfrastrukturmarknad. Jag brukar säga i London när man tittar på vattenförsörjning att 80% av vattnet från källa till hushåll går förlorat, vilket är helt sinnessjukt. Och det beror på att de här rören som transporterar vatten är byggda för 100 år sedan och är byggda i trä. Vilket är helt orimligt. Så det kommer investeras ofantligt mycket pengar i Storbritannien kommande 5 år. Nu går vi in i en ny investeringsplan som startade igår. Som löper på i 5 år och den är på 104 miljarder pund. Den förra var på 50 miljarder pund. Så nu dubbleras den och vi har en marknadsledande position inom vattenförflyttning. Bolag som heter Pump Supplies. Ni har ju en graf på er hemsida som visar just infrastruktursinvesteringarna som då inte har påverkats nämnvärt av konjunktursvängningar och ni har även finanskrisen och covid-19 och lite sånt där. Om vi tittar på marknaden i stort, kommer det fortsätta investeras, kommer det öka i investeringar i infrastrukturen? Ja, det kommer det definitivt göra. Underinvesterad vatteninfrastruktur och underinvesterad infrastruktur rent generellt det är liksom inte bara isolerat i Sverige eller Skandinavien, det är globalt skulle man kunna säga. Och det skapar globala marknadsmöjligheter för någon som oss att förvärva i flera geografier. Och ser vi nu till den skandinaviska marknaden så förväntas infrastrukturinvesteringar på vattensidan öka med 6% kommande år. Vi har Storbritannien som är extremt underinvesterat. Vi kikar på att gå in i Benelux som även där är extremt underinvesterat. Så det vi tittar på när vi går in i nya länder är framförallt att det ska vara underinvesterat och fragmenterat så det finns möjlighet att göra förvärv för någon som oss. Ni har ju en historia av starka förvärv. Är förvärv ett sätt att ta er till nya geografiska marknader? Är det så ni ser det? Ja, jag skulle säga att det är både och egentligen. Vi har liksom två tillväxtmotorer, både organisk tillväxt och förvärv. Och rent organiskt då så har vi idag 2/3 av vår verksamhet som är produktbolag. Många av dem har egna produkter och det betyder att de kan exportera de här produkterna till nya geografier och växa internationellt. Så dels har vi då den delen av plattformen och sen naturligtvis då på förvärvssidan. Så när vi tittar på att gå in i nya länder så kommer det framförallt handla om att hitta starka plattformar som har funnits i decennier som har ett nätverk och en kompetens så att vi kan nyttja de individerna som är verksamma i den plattformen för att då bygga vidare på ytterligare förvärv. Nu är du inne på det, men jag tänkte fråga dig också. Vad är det som kännetecknar just ett bolag som ni kikar på att förvärva utöver då kanske marknaden eller och så? Alltså det vi vill se är att företaget är tillgångslätt. Alltså att de inte har så mycket tillgångar. Fasta tillgångar framförallt. Att man säljer B2B. Att man är ett produktbolag med en historik av god lönsamhet, gärna över 15% EBITDA-marginal. Och att man har en hög avkastning på kapitalet. Och om vi går och kikar på er affärsmodell, ni har en decentraliserad affärsmodell. Vilka för- och nackdelar ser du med era modell? Ja, det finns ju absolut tydliga fördelar. Alltså vi förvärvar ju då framgångsrika verksamheter som i genomsnitt har funnits i 28 år. Och de här verksamheterna är ju fantastiskt duktiga på att behålla sina kunder, att vinna nya kunder.
och att hela tiden stärka sitt erbjudande. Och det ska de fortsätta med och göra liksom precis så som de har gjort tidigare. Men sen kan vi komma in och supportera med strategiplaner, med tilläggsförvärv, med finansiella resurser, med riskvilja att gå in i nya regioner, att bredda sitt erbjudande. Så jag ser egentligen att det finns mest styrkor med att vara liksom decentraliserad. Ja. Ni hade er första kapitalmarknadsdag förra veckan. Om ni inte har sett den, vi länkar i beskrivningen. Väldigt bra presentationer tycker jag från många inom er organisation. Och där säger ni att ni gör er första kapitalmarknadsdag just för att det skiftar fokus mot tillväxt. Vad för tankar, eller vad är resonemanget som är bakom att ni är dags nu att skifta? Precis. Vi har spenderat de senaste 2,5 åren ungefär på att stärka vår balansräkning och omfinansiera hela vår kapitalstruktur. Och det betyder att vi nu är i en position där vi har en balansräkning som är fullt bankfinansierad. Vi har en skuldsättning i relation till vår vinst som är på 2,2 gånger, vilket är under vårt finansiella mål. Så det här skapar helt enkelt möjligheter att allokera vårt fria kassaflöde till tillväxt snarare än att enbart spela defensivt och försvara liksom våra positioner och omfinansiera våra lån egentligen. Så nu har vi gjort hela det grundjobbet och liksom, positionerat oss att återigen kunna fokusera på tillväxt. Och där kommer vi göra dels som du beskriver med förvärv, men också organiskt. Vi har massa spännande organiska tillväxtmöjligheter i flera av våra bolag. Så ni vill hitta både organisk tillväxt och förvärv? Ja, precis. Ja. Hur är förvärvsmarknaden just nu? Känner du att den är en het, är den kall? Nej, men jag skulle säga att den är bra. Alltså, nu har ju räntorna kommit ner ganska mycket och det är ju positivt på flera olika sätt. Liksom. Och i i onoterad miljö så ser man till värderingar och förvärvsmultiplar så de rör sig ganska intakt liksom, mellan 5 till 8 gånger någonstans. De har varit där för 10-20 år sedan och de kommer säkert vara där om 10-20 år också. Och den typen av multiplar rör sig liksom inte på samma sätt som det görs på börsen. När börsen går upp 30% så drar multiplarna på onoterat inte upp 30% och vice versa. Så jag skulle säga att det finns väldigt goda möjligheter att växa med förvärv. Jag tänker att jag måste också fråga, jag tänker speciellt idag, Trump nya tullar igår och det är en tuff börsklimat just nu. Ser ni tullar eller någon omvärldsfaktor som påverkar er också eller är ni lite fria från det? Jag skulle säga att vi har 0 liksom, direkt exponering mot de här tullarna. Vi har i princip ingen export till USA. Om det skulle komma liksom, mottullar så där, vi köper inte in någonting därifrån heller. Så där, så att vi har ingen direkt exponering, men det är klart att det brukar alltid finnas indirekta effekter av såna här saker. På er kapitalmarknadsdag pratar ni också om era finansiella mål. Ni har då 3 olika finansiella mål. Jag skulle kunna berätta lite kort om de här målen och ser du förhoppningsfullt på att ni kan nå de här inom en snar framtid eller är det lite för ambitiöst? Hur ser du på det? Ja, nej, tveklöst. Det ska vi absolut klara av. Vi har som du säger 3 finansiella mål och de handlar om tillväxt, marginal och kapitalstruktur. På tillväxtsidan så ska vi uppnå 15% ebitda-tillväxt per aktie. Och det kan vi uppnå dels drivet av organisk tillväxt men också drivet av förvärvad tillväxt. Om man räknar med att vi kan växa organiskt med ungefär 5% och generera ett fritt kassaflöde på ungefär 60% av vår vinst och förvärva bolag enligt de multiplarna som vi stort, då är vi på 15%. Ser vi till marginal så ska vi vara på minst 12%. Idag är vi på 10%. Det här är ebitda-marginal. Det kan vi uppnå organiskt med befintlig portfölj om vi gör liksom rätt grejer. Och sen till det så kommer det tillkomma så att säga högmarginalsbolag som vi förvärvar som har en marginal över 15%. Det kommer hjälpa oss att nå de här 12%. Och ser vi till kapitalstruktur så ska vi ligga på max 2,5 gånger ebitda och nu är vi på 2,2 gånger, så nu är vi inom det finansiella målet. Och sen har vi en utdelningspolicy som säger att vi ska återinvestera allt kassaflöde i befintlig business. Ja. Och om vi ska försöka knyta upp den här säcken här slutligen, om vi tar på oss investerarglasögonen. Varför tycker du att man ska investera i Vestum och vad ska man hålla ögonen lite extra på de kommande året? Ja, men det är spännande att vi nu har hamnat i en position där vi återigen kan investera kapital till tillväxt. Vi har lagt oerhört mycket tid de senaste 2,5 åren på dels att fixa till balansräkningen så att den är best in class och helt liksom bankfinansierad. Där kostar detta kombinerar oerhört mycket. Det kommer få följdeffekter kommande 12-24 månader genom att räntor minskar och fritt kassaflöde ökar. Men det är egentligen bara den ena sidan av vågskålen. I den andra ligger en mer specialiserad verksamhet. Alltså vi har gjort avyttringar för att hantera balansräkningen.
Och det har lett till att vi idag har en mycket tydligare specialisering och vi har idag 2/3 som är produktbolag, de här asset-lighta verksamheterna med höga marginaler. Och det vi kan se fram emot framöver i Vestum nu är dels att vi kommer igång med ökade volymer i befintlig business, att marginaler ökar och att vi kan göra förvärv igen. Det ska bli spännande att följa helt enkelt. Tack så mycket för att du tog din tid och kom hit här idag. Tack själv, kul att vara här.